Ska vi snacka lite teater? Det ska vi göra, därför att 1935 redan så skrev Horace McCoy boken They Shoot Horses, Don't They? Och den här boken, det blev ju så småningom en film med samma namn och så småningom även en uppsättning vid namn Maratondansen i Sverige. Ja, och det beror på att man dansar länge. Står det i varje fall i originalmanuset? Sen vet jag inte hur det är i er uppsättning eller Kenneth Karlströms uppsättning. Välkomna! Välkomna! Tack. Vad roligt att ni vill komma så här liksom, inför premiären och allt. Ja, vi dansade hit. Ja. Och det är maratondans i föreställningen, så ni dansar hela tiden. Ser du inte det? Jo, det gör jag faktiskt. Vi är helt utslitna och spänstiga. Ja, och ganska glada och nöjda. Mm. För det blir man väl också då. Mm. På vilket sätt använder man maratondansen i handlingen? Vad handlar den här pjäsen om? Så den handlar ju om tävlingen, maratondansen. Och den är Kenneth Kvarnströms tappning och tolkning. Koreograf, Kenneth Kvarnström. Ja, legendarisk koreograf, ja, kan man säga. Ja, precis. Mm. Och vi tävlar och vi dansar med olika skepnader och olika danser. Olika slag. Ja. Men dansen är väl bara ett sätt att få fram människans lust att hamna i rampljuset och trampa ner varann och slita och släpa och allt sånt där. Eller? Lust vet jag inte. Ja, alltså grundtemat i den här boken som var, det handlar ju om depressionen i USA. Det är ju grundläget den tid som var och där man använde sig av de här maratondanserna som rena gladiatorspel. De kunde ju dansa i veckor. Och publiken kom och gick och kunde rösta på sina favoriter och det var spons och så. Så vi har det som ett löst ramverk kring vår historia som han har. I huvudet på Kenneth Kvarnström kan man säga. Hans vision av utsatthet. Vi kan se en liten utdrag från repetitionerna av maratondansen på Stadsteatern. Alltså. Får man som publik liksom ställa sig upp och dansa med? Det här är ju rätt medryckande i alla fall. Delvis. Stundtals är vi jätteglada för det. Mm. De ska vara med. Mm. Vad händer i en ensemble när man rör sig så här mycket? Ja, man blir väldigt trött. Ja. Och då händer något kanske? Ja, nej, men man får ju kondition och det är väldigt roligt och vi lär oss nya danser och vi lär oss koordination och vi lär oss att flytta oss i grupp åt olika håll. Jo, det är ju as. Det är väldigt häftigt. Men själva temat i föreställningen berör ju också liksom den här prestations- och vinnarkulturen som är rätt framträdande i vår tid idag. Har ni funderat över de här frågorna själva i era privata liv? Jaha, nu bara jag trodde jag att du skulle ställa en helt annan fråga så jag var på väg att börja svara. Ja, nej, men, ja, eller är det här någonting som du ser omkring dig? Ja, så är det ju. Och det är ju också det som var Kenneths tanke med att ha äldre skådespelare. Just därför att det är ju mycket Paradise Hotel, det är de yngre, det är Idol. Nu finns det ju Let's Dance där ni båda har varit med. Det känner du till, ja. Jag ber om ursäkt för det. Ja. Men just att det finns en kultur där det är utröstning och det är lite mobbing-tv och det har olika namn. Men att hur mycket orkar vi? Hur mycket är du beredd att satsa för att få det här priset och hur starkt är ditt behov att komma dit? Mm. Ja, för det är en ny tid. Det är ju märkligt att om man tänker när de här första utslagnings... Alltså nu för tiden är det ju underhållning. Man kan ju tävla i allt. Man kan till och med tävla i att bli kär. Och de här utslagningsmomenten och allt vad det är. Mm.
det har ju blivit total acceptans på det. Det är ett annat samhälle. Så. Men är det en kultur eller är det liksom en mänsklig drivkraft där att vara den som kommer först upp på berget? Ja, det kanske det kan finnas. Jag vet inte. Jag kan känna att jag i min generation, jag är liksom med något helt annat i bagaget. Jag kan titta väldigt... Jag känner inte igen mig. Men i grundhistorien så handlar det om att människor är utsatta av sin ekonomiska omständighet. Det finns inga jobb. De är förslavade i den här tävlingen. Och vi för över då ett perspektiv att vi ska vinna någonting som innebär trygghet för oss. Så att det finns en släng åt att säga vad vi tycker om det där, kan man säga. Mm. Är det knepig koreografi? På sina håll, ja. Är dans på riktigt? Ja, det är det. Mm. Det är det verkligen. Hur känns vaknar det ni på nätterna då och funderar på om ni ska gå till höger eller vänster? Ja, då. Ja. Och man vaknar ringen. Av att man får kramp också. Ja, absolut. Lårkakor. Ja. Man får ställa sig upp mitt i natten. Men vad har samarbetet med Kvenet Kvarnström givet? Och han är ju ny konstnärlig ledare också. På Kulturhuset kring dans. Det har ju jättemycket. Det öppnas en ny värld. Jag har dansat mycket när jag var yngre, men det var ju så ohyggligt länge sedan. Så det är ju liksom, det är roligt. Mm. Otroligt spännande. Ja, och känna att man får kroppen med sig och lära sig nya danser och ha roligt. Vi har skrattat väldigt, väldigt mycket. Verkligen. Det har varit en extremt rolig. Det blir gärna också. Så när man dansar. Ja, det blir gärna så när man sitter och chillar. Man sätter åt sig själv också, det är väldigt roligt. Nej, men för så var det ju när vi hade möte med Kenneth så sa vi är skådespelare, vi är inga dansare. Nej, och jag är koreograf, jag är ingen teaterregissör, vi tar det från där. Så att den här föreställningen är ju ingen logisk pjäs. Mm. Men två fel kan bli rätt. Mm. Lycka till på premiären. Det blir kul. Ja, det hoppas vi. Tack.